Varje lördag slänger han ut värjar. Ja, polisinspektör Emil Flyttel, ni är materialförvaltare för Trelleborgs FF. Vad är det egentligen ni kastar ut för någonting? Ja, lätta syrier, tunga syrier, libaneser. Ja, hur långt kastar ni? Alltså, det är inte längden som betyder något, utan uttalet. Förlåt? Nej, jag menar antalet. Ja, rekordet är 37 stycken på 10 minuter. Ibland händer att vi kastar ut 170 stycken på en timme. Oj, oj, oj. Ja, fast de passen, de är inte normala. Har ni inga moraliska betänkligheter egentligen? Alltså, jag brukar säga så här. Man ska inte blanda ihop idrott och politik. Då blir jag förbannad. Ja, nu har polisinspektör Flyttel lovat att vi ska få med om ett träningspass. Och vi ska vara med om det nu, faktiskt. Ola! Håll käften, turka! Kraftig i dana, men jag tar! Två! De försvann tillbaks till Ankara. Här i Östtyskland pågår det just nu en utställning om östtysk konst. Och bland det mest intressanta hör nog Die Mauer, skulpturen Die Mauer, gjord av konstnären Walter Ulbricht. Walter, yeah. How did you get this idea for this fantastic sculpture? Yes, it was after the World War. I wanted to do a cubistic lady. A lady? Yes. Yes, you have to see it like this. Ah, yes, yes. A cubistic lady with big teeth. Ah, yes, now I see. Fantastic. Yes. A cubistic lady. Yes. Yes. Fantastic. Yes. But why do you have to use all these pens? Well, you see, our people are very interested in art, so they want to put a dirty little fingers on the sculpture. So we must protect the, you know, the sculpture for the people. Ah. Everybody wants a little piece of souvenir back home, but we must protect it. Yes, I see. And how much is it worth in money? Well, you can't value it. You can't value it. Everybody wants to buy this sculpture. The president of South Africa, Bhutto, wants to buy it. The Afghanistan president and Fidel Castro want to buy it. Ronald Reagan wants to buy it. He wants to have it in the White House garden. But we are not selling it. We can't do that. Aha. Not even for $1 billion? No, no. Because our people love this sculpture so much, so if we sold it, they will go in the Western Germany and trying to find it and bring it back. Ah, yes, but people already go into the Western Germany. Yes, they do. They do. They think this is a copy, so they are in the Western Germany trying to find the original. Yes, I see. Och nu över till Svenska skidspelen i Falun. För att utöva kraftsporter av olika slag så måste man ha rätt kost. Och nu ska vi träffa en som vet hur man sköter sin kropp under tävling och träning och hur man motstår publiktrycket. Vad är det för typ av kost du använder innan en tävling? När man tränar mycket behöver man mycket protein, va? Och till det så behöver man ner ett par ägg på morgonen så här. Skala dem och äter dem. Och sen fullkornsbröd innehåller mycket fibrer, vitaminer. Till skillnad från vitt bröd som ofta är näringsriktigt eller ofta är näringsmässigt klart sämre. Va? Och till det kan man då ta ost. Vad är det för piller och grejer du har här? Levertabletter äter jag rätt mycket av för att det innehåller hela B-komplexet.
plus protein plus en del andra ämnen som jag tror och som många med mig tror inte riktigt är kartlagda än, så att säga, som är bra för kroppen. Sen då B6 tar jag 200. Och nu ska vi se om träningen gett resultat. Det tar en 2 månader. Stor laddning som exploderar där. Det var en explosion alltså. Helvetes jävlar. Och det var allt från PTV för denna vecka. Vi ska nu avsluta med den sista delen av vår fiction-serie T som är Televerket. Men först en kort resumé. Detta har hänt. Sverige har fått besök av varelser från en främmande civilisation. I början är befolkningen vänligt inställda. Men när hjälten Jack Johnson får en telefonräkning på över 800 kronor börjar han fatta misstankar. Följ den sista delen av den spännande fiction-serien T som i Televerket. Jonsson? Ja? Ni har inte betalt telefonräkningen. Nej, men jag har ju ingen telefon. Alla behöver en telefon. Jag har ju ingen telefon! Hör ni vad jag säger? Jag har ingen telefon! Aha! En olaglig telefon. Icke godkänd av Televerket. Tillhör ni motståndsrörelsen? Nej, nej! Ja, så inte. Ni står inte i telefonkatalogen. Måste man det? Alla ska stå i den. Se så, varför står ni nu? Kom över till oss. Aldrig i livet att jag blir en televerksgubbe. Aldrig i livet. Kalla oss inte för televerksgubbar. Vi är precis vanliga människor som du. Kom över till oss. Nej, aldrig. Samarbeta med Televerket. Samarbeta med Televerket. Ja, vad ska jag göra? Var god tag, 90120 för besked. Otrogen med en televerksgubbe. Vad äcklig. Fy. Det är ju vidrigt. Det är ju motbjudande. The conclusion of the... Ja, men vi har flera modeller. Vi har också dialog i många glada färger. Aha. Vad tror du om den? Ja, den var ju verkligen trevlig.